Välkomna till Raka Rör med Jeff Ahl. Och dagens avsnitt kommer att avhandla det som har skett under regeringskrisen. Och jag vill återigen poängtera en sak som jag poängterat i tidigare avsnitt också. Och det är vikten av att stå på sig, vara principfast, visa politisk järnvilja, inte vika ner sig, inte vara en dörrmatta. För där får vi höra gång efter annan från såväl ledande sverigedemokrater som en del av deras absolut mest lojala väljare. Nämligen att det är helt okej att vara undergiven, eller man måste vara undergiven, för det enda möjligheten att få inflytande. Nu har Vänsterpartiet visat att det går visst att få inflytande genom att ställa ultimatum och tvinga, i det här fallet Centerpartiet, att vika i en av sina hjärtefrågor. Det var Centerpartiet som är för marknadshyror, och vi har Vänsterpartiet som är för nuvarande reglering av hyresmarknaden. Och för båda de här partierna var det här hjärtefrågor. De står alltså på totalt separata delar av spelplanen, den politiska spelplanen. Och ändå så gick det. Det som inte skulle gå, enligt alla experter där, påstådda experter där ute, hur man ska gå tillväga. Och nu säger det, som jag sagt tidigare, jag tänker säga det i klartext. Sverigedemokraternas ledning har inte det som krävs för att göra det som vi såg Vänsterpartiet göra. Ja, det var Sverigedemokraterna som initierade misstroendevotumet. Jättebra agerat. Jag ska ge Sverigedemokraterna beröm så tillvida att här agerade de resolut i den här frågan. Det är inte så att Sverigedemokraterna alltid gör dåliga saker. I det här läget tycker jag de gjorde helt rätt. Även om de hade kunnat gjort vissa saker bättre. Men det får vara ett annat avsnitt. Men i huvudsak bra agerat. Men lärdomen här är att politiker som står på sig, som inte blinkar, som inte är feg, som står på sig jämt, stentuffa i förhandlingar, vinner också. Vi har hört nu, och det är inte bara Annie Lööf som säger en sak och sen gör en annan. Annie Lööf sa att hon absolut inte skulle förhandla med Vänsterpartiet eller ge vika för Vänsterpartiet, och nu har hon gjort det. Och detsamma gäller alla andra partier, oavsett vad de säger. Och det här har vi i Alternativ för Sverige tjatat på i eviga, ända sedan partiet startades. Vi kräver fullt genomslag i återvandringsfrågan. Det är det så vi kommer gå in i förhandlingarna. Vår återvandringspolitik ska på plats. Kommer vi få kompromissa mer i andra frågor? Ja. Men vi kommer inte att ge vika på den här frågan, vilket Sverigedemokraterna tydliggjort att de är beredda att göra. Migrationspolitiken är ju en av era hjärtefrågor. Där har ni ju ganska olik politik om man tittar på till exempel Kristdemokraterna, som har en helt annan syn på anhöriginvandring än vad ni har. Är det möjligt att nå en kompromiss för er i den frågan? Man kan ju nå en kompromiss så tillvida att det innebär steg i rätt riktning. Vi tänker också genomföra återvandringen. Vi kommer att göra det. På något sätt ska återvandringen genomföras. Vi tar till de metoder som krävs. Punkt slut. Och här får vi också höra från en del sverigedemokratiska sympatisörer. Ja, men Sverigedemokraterna och Jimmie Åkesson vill ha återvandring. Ja, säger de i alla fall. Men det är väl samma sak där. Den politiska järnviljan finns inte. Därför att det är inte säkert att återvandringen kommer genomföras om de får bestämma. När det gäller återvandring då, hur många av dem som redan är här idag vill ni ska lämna landet? Och då har vi sagt att vi kan tänka oss ett volymmål, men då måste det volymmålet inom överskådlig tid vara noll eller kanske till och med ett nettominus. Men har du ett volymmål för hur många ni vill ska lämna frivilligt då? Jag tycker inte att man behöver sätta upp volymmål på det sättet, utan
sättet, utan vi menar att med den politik som vi har lagt fram så kommer vi väldigt nära noll, kanske till och med väldigt nära ett nettominus. Men du, vad händer om inte tillräckligt? Det här är ju en ganska viktig del som jag uppfattade nu av er migrationspolitik. Vad händer om inte tillräckligt många nappar, om det inte är så många som lämnar? Ja, då fortsätter ju utvecklingen i fel riktning. Vi kan ju bara göra det vi tror behövs. Sverige behöver ett tydligt nationalistiskt parti i riksdagen. Och vi har sett nu i och med Vänsterpartiets agerande att man behöver inte ha särskilt många procent för att få enormt genomslag. Det har också Centerpartiet och Miljöpartiet visat. Även om Centerpartiet retirerade i den här frågan så har de fått Socialdemokraterna att retirera i en mängd frågor som de aldrig annars hade retirerat i. Och Miljöpartiet behöver vi inte ens prata om. Ett litet parti som har större genomslag än vad de två största partierna i riksdagen har i oerhört centrala och viktiga frågor för Sverige. Politik är ett spel. Det handlar om psykologi och det gäller att stå på sig. Framför allt mot de här politikerna vi har i det här politikeretablissemanget som bara är intresserade av en enda sak, makt. De vill sitta vid makten. Det är det som intresserar dem. De är beredda att sälja sin egen själ för makt. Och det kan idealistiska, principfasta partier utnyttja. Tack så mycket. Hej då.